Hejsan, Tobbe här. Jag tänkte det blir kanske en lite längre, kanske några år som tröttnar, det vet jag inte. Det får ni göra som ni vill. I vilket fall som helst så kan vi konstatera att OMX föll förra veckan med 1,1%. Men däremot så steg den amerikanska börsen då, Standard & Poor. Standard & Poor laggar både Dow Jones och Nasdaq. Det är intressant att notera. Och tittar vi på övriga index då så ser vi att Nikkei föll. Och i morse så kom det siffror på den amerikanska industriproduktionen som är sämre än förväntat. Och vi ser att även Tyskland följde USA och steg kraftigt i slutet av veckan. Olja föll tillbaks lite grann, men ger fortfarande köpsignaler om en uppgång upp mot i alla fall $117 per fat. Och guldpriset har fortsatt uppåt men börjar nu divergera och visar tecken på i alla fall en tillfällig nedgång då. Och VIX har ju farit upp och ner, kraschindexet eller då, som mäter den implicita volatiliteten de närmaste 30 dagarna då. Den tyder fortfarande på stora rörelser och en stor volatilitet över det normala. Noterade 30 som är precis den nivån där nervositeten stiger då. Och den amerikanska 10-åriga obligationsräntan fortsätter att noteras på låga nivåer kring 2. Både USA och Stockholm avslutade veckan starkt och det var ju främst förhoppningen om att Italien skulle bli av med Berlusconi, vilket vi har fått bekräftat nu i lördags då att han avgår. Och i förra veckan så fick vi en ny pappa i Grekland, nämligen Lukas Papademos, som har varit biträdande ECB-chef 2002-2010 och alla höjer honom till skyarna. Det som dock är intressant är att han satt ju faktiskt i den grekiska centralbanken 2002 när man gjorde inträde i eurosamarbetet då och bluffade med de grekiska siffrorna, så förtroendet för honom är väl inte så högt hos mig i alla fall. Och Michigan, förtroendet bland amerikanska konsumenter steg till 64,2 i fredags och det hjälpte naturligtvis till att dra indexet uppåt. Det såg ju ut som kraftiga uppgångar då. Vi hade en uppgång på OMX på 3,2% i fredags och på Standard & Poor 1,9%. Och det tog ut i stort sett det här tappet som vi hade då på onsdagen och torsdagen. Det vi ska komma ihåg det är att volymerna är extremt låga. Det är bara 4 dagar i år som vi har haft lägre volym på Standard & Poor än vad vi hade i fredags. Och då räknar jag aldrig halvdagar och sånt där då. Och samma på den svenska börsen, väldigt låga volymer. Idag kommer det EMU industriproduktion för september. Och sen har vi då rapporter på tisdag, imorgon då alltså. NIBE, det är lite kanske lokalpatriotiskt engagemang i den där, så den kan ni andra bortse från om ni tycker det är ointressant. Det är ett annars ett väldigt fint bolag. Dell, Home Depot och Walmart rapporterar imorgon och det är intressant att studera Walmart och få se hur H&M kommer att agera på det. Sen håller Electrolux kapitalmarknadsdag. Och då tycker jag att man ska hålla sig utanför det. Sen får vi detaljhandelssiffror, Empire State Index och osålda varor i USA också. Sen kommer det KPI, industriproduktion. Fler kapitalmarknadsdagar, bostadsbyggande, nyanmälda arbetslösa för oktober. Är ju definitivt intressant på torsdag. Får nu raska vidare eftersom jag har ganska mycket slides här då. Om vi tittar på OMX dag, dagsdiagram då, så ser vi att vi fick en uppgång här, en reversalformation. Vi fick en turtlesup här i torsdags som ju gav bränsle till en uppgång, så vi fick en stängning vid öppningsnivån i onsdags här då. Och vi närmar oss pivotpunkten här uppe vid 980-982. Vi har säkert bränsle för att upp och testa av den här nivån. Jag kan tänka mig att pivotpunkten här uppe vid 980-982, att den kan testas av inledningsvis eventuellt då.
Men den låga volymen som råder nu, så tror jag att det här, vi ska definitivt hålla koll på det här motståndsområdet 980 upp till 1000 här. Vi har sett tidigare när vi har utmanat det här att vi fick lite nervositet, vi fick en stjärnformation och sen fick vi en kraftig nedgång då. Det finns ingenting som säger att vi inte kan få samma kraftiga nedgång fortfarande. Och så länge den här nivån här uppe 1037 inte har tagits ut, så ser jag det här som en korrektion i nedtrenden, ingenting annat. Tittar vi veckodiagrammet då, så ser vi här att vi fick tydliga tecken i förra veckan då, med en lång svans på nedsidan. Och nu när vi tangerade den här stigande stödlinjen då, så fick vi en lång svans på nedsidan och en formation för uppgång då. Men som sagt, den här zonen här uppe, den är inte uttagen nu. Och så länge den inte är det, så ska vi ta det väldigt försiktigt. Och sen möter jag även 1037. Och sen efter det så möter ju då de långa fallande trendlinjerna här uppe, både årsmedelvärdet och primärtrenden då. Så det ska vi ta det försiktigt med. Så även om vi får en initial uppstuds kanske till den här nivån, så kan mycket väl säljarna komma tillbaka redan här uppe 980, 985, någonting sånt där kan jag tänka mig. I tyska DAX så ser det ungefär likadant ut, med den skillnaden att vi har kommit över pivotpunkten, men vi har en viktig stödnivå här uppe då vid här. Och samtidigt så har vi en fallande motståndslinje här som vi ska testa av då. Men samma sak där, inledningsvis så ser det positivt ut, men det möter en hel del tuffa motstånd här uppe då. Tittar på Nasdaq, så har vi en konsolideringsformation här, och vi testade i fredags primärtrenden som är helt platt. Och jag tycker att det här ser, ja, vi kan se i vilket fall som helst. Det vi ska konstatera när vi har en sån här, det är att vi ska inte ha så mycket förutfattade meningar om vad det ska ta vägen. Vi ser att här vid 26.00 har vi den senaste botten noteringen då. Och här uppe har vi då vid 27.80 ungefär, har vi också en topp då. Så att, eller vad jag menar, där har vi en topp 27.80, 27.50. Ja. Så vi ska ta det piano och se åt vilket håll, om vi får utbrottet uppåt eller om vi punkterar den här golvet i den här formationen. Standard & Poor. Så har vi, utmanar vi upp på väg, den laggar ju lite grann. Ni ser ju att Nasdaq har kommit lite längre, som jag nämnde inledningsvis också då. Men vi ser att Standard & Poor laggar lite grann. Vi har extremt låga volymer trots att vi har haft de här uppstudsarna då. Vi har passerat pivotpunkten och det ger ju signaler om fortsatt uppgång. Men samtidigt så möter ju motstånd här, både i form av primärtrenden och de här tidigare topparna då. Så även om veckan inleds positivt, så kan det redan här börja gå tungt. Och Nikkei är ju betydligt svagare än de europeiska indexen. Vi ser att vi befinner oss här i en tydlig negativ trend. Och indexet har tydliga svårigheter med att etablera sig ovanför 50 dagars medelvärde. Och pivotpunkten här uppe då i veckodiagrammet. Däremot kan vi konstatera att vi har en utdragen lång konsolidering här då, och vi närmar oss ju någon form av utbrott. Om det sen utbrottet ska ske uppåt, upp över den här nivån, eller om vi ska punktera den här nivån, det återstår ju att se. Men som sagt, det är en utdragen, hårt sammanpressad formation. Nu ska vi se vad är vi, där är vi. Till på guldpriset så har vi ju haft vi befinner oss i den här, återigen, den här stigande kanalen. Jag har varit uppe på de här excessiska nivåerna där alla var oerhört optimistiska om en uppgång, och då fick vi istället en liten rekyl ner, som däremot inte tog oss hela vägen ner till golvet i den här stigande kanalen, utan vi fick en ganska kraftig uppgång här upp mot 1800-nivån då. Och här har det börjat gå tungt igen vid taket i kanalen, och nu har då guldet fallit tillbaks lite grann från toppen av den här kanalen. Däremot om vi tittar i den här senaste
veckornas uppgång som vi har haft här då, så börjar det redan nu uppstå divergenser mot momentumindikatorerna här nere då. Så att jag kan tänka mig att vi får en rekyl, kanske ner mot den här nivån eller ner mot golvet i den stigande kanalen. Och tittar vi på den 10-åriga obligationsräntan så ser vi att den har ju, den amerikanska har ju fallit då och ligger här nere och kring nivån, kring 2%. Men det som är intressant här är att vi börjar få en konvergens. Bottnarna i prisgrafen och bottnarna i motsvarande MACD då konvergerar, vilket är ett tecken på att vi kanske får en uppstuds. Kanske upp mot den här nivån då, runt 3,20 någonstans då. Det återstår att se, men så ser det ut i alla fall. Jag vet inte om jag hinner med de här sektorerna. Jag tänkte titta på dem. Vi ser att här har vi också i det svenska sektorer då, energisektorn, ser vi att vi har tagit väldigt snabbt bara. Vi har en divergens mellan momentumindikatorerna och prisgrafen. Samtidigt så noteras det en ganska stor spänning ner mot 50 dagars medelvärde. Och det är ett tecken på att det är ett väldigt spänt gummiband och det kan leda till en rekyl. Tittar vi på råvaror så utmanar vi just nu den här fallande motståndslinjen. Vi har precis tagit oss över 100 dagars medelvärde och utmanar den här nivån. Håller den? För vi har ju fått vi är på väg att få en säljsignal i MACD. Håller den kan vi få en nedstuds här då. Är det så vi bryter upp genom den här nivån får vi också samtidigt en köpsignal i MACD och då får vi indikationer på först och främst den här toppen och sen så primärtrenden MA200. Tittar på verkstad så har vi en konsolideringsformation. Vi har en fallande motståndslinje och en stigande stödlinje här. Och vi är på väg att närma oss MA100 och den här fallande motståndslinjen. Passerar vi den så får vi indikationer om en uppgång till 400-nivån. Eller kanske till och med upp mot primärtrenden 420. Men verkstad som sagt kan precis lika väl bryta ut på nedsidan under 355 här. Och då får vi tecken om ett nedställ i verkstad. Tittar på sällanköpsvaror då, så har vi en stigande trendkanal. Vi har passerat MA100 och därmed har vi fått en köpsignal upp mot 760-nivån. Och sen därefter är det 790 ungefär. Och där möter ju även den här fallande primärtrenden upp då. Det är mycket just nu, men det är många slides. Till på detaljhandel så befinner vi oss långt ner i den här konsolideringsformationen och dessutom har varit stängningar här under det nedre Bollingerbandet, två standardavvikelser från 50 dagars medelvärde då. Och det är indikationer på, dessutom så kommer det över den här vid golvet i den här konsolideringsformationen som ger signaler om en uppgång mot i första hand 580-nivån. Hälsovård har varit nere vid golvet i den stigande kanalen som då sammanfaller ungefär med 50 dagars medelvärde. Vi har haft en formation här som indikerar att vi ska få en uppgång mot i första hand 100 dagars medelvärde och i andra hand upp mot den här nivån och primärtrenden då. Finans konsoliderar och vi ser när vi har närmat oss 330-nivån så har vi fick vi ett kraftigt uppställ. Och vi fick en turtle soup för uppgång och den uppgången har tagit oss nästan upp till torsdagens öppningskurs då. Men vi har en topp här uppe som vi fick i början på november, den 4 november. Och så länge den toppen inte har tagits ut, och den kommer då sammanfalla med 100 dagars medelvärde. Och när de möter varandra så ska vi ta lite försiktigt för då kan det bli en kraftigt nedställ igen. IT-sektorn, det är faktiskt första gången på väldigt länge som vi har fått en högre 20 dagars lägsta och en högre 20 dagars högsta. Vilket är ett tecken på att trenden är på väg att vända upp då. Men just nu befinner sig även IT i en konsolidering mellan de här nivåerna 135 och 148 då. Och det blir intressant att se hur det agerande kommer upp till den här nivån som kanske kommer sammanfalla ungefär med 100 dagars medelvärde.
när det väl inträffar. Just nu är det konsoliderande om man ska ta det försiktigt. Och det är samma med Ericsson då som dominerar den här sektorn då. Hur bryter den upp över sitt nuvarande, den närmar sig ett motståndsnivå då, så har vi ett köpläge på samma sätt som vi får ett säljläge i Ericsson om den punkterar, den ligger precis och skvalpar. Ni kan titta på den själva. Till telekom så har vi ett motståndsområde här. Vi har en topp här uppe vid 780. Vi har en fick en, när vi passerade förbi både MA50 och MA100 så fick vi en kraftig uppgång då. Och det var ju samtidigt som MACD var nere och testade av stödet i form av nolllinjen då. Och när vi får en vändning upp där så brukar det ge en bra skjuts uppåt, och det fick vi också ett tecken på här. VIX, det amerikanska kraschindexet då, eller volatilitetsindexet som mäter den implicita volatiliteten de närmaste 30 dagarna, ligger kvar här på ganska höga nivåer kring 30, vilket innebär att det är fortsatt osäkert. Och så länge vi befinner oss i den här nivån då mellan 47 och 30 så ska vi tassa fram med mindre steg än normalt och ta det försiktigt. Är det däremot så vi etablerar oss under den här nivån och vi kan se att vi har ett fallande VIX under 30, helst under 25 faktiskt, så kan vi faktiskt börja övernatta i längre positioner för uppgång. Där är vi däremot inte ännu. Så länge vi befinner oss här uppe så ska vi ta det försiktigt. Det var allt jag hade för nu. Nu måste jag förbereda mig själv. Ha det jättebra. Hej!